Jag tror inte jag kommer klara mig helt och hållet på det käket jag har. Lite papper här och så 3-4 kilometer från närmsta hus är det. Vildmarkstips nummer 3 då. 3. Så där, vilken fin hatt man har alltså. Hej allihopa, välkommen till en ny video. Det blir en väldigt annorlunda video idag. Det här är en video som jag aldrig har gjort förut, men som jag velat göra väldigt länge faktiskt. Här är en massa packning och skit med. I all den packningen så har jag 15 saker som jag tänkte ta med. Och det går ut på att jag ska klara mig i 2 nätter här i skogen med alla de här 15 sakerna. Och jag måste fixa så här sovplats innan det blir mörkt så att säga. Där inne då i skogen hade jag tänkt fixa sovplats. Så först så börjar jag med att kolla ut en bra sovplats tänker jag. Jag har sett med mig jättemycket rep. Jag tror inte jag kommer använda alls så mycket, men ta med den ändå ifall. Och just nu så sa vi att vi ska gå och kolla efter några träd som jag kan bygga en sovplats i. Jag har tänkt så här typ, alltså med hjälp av rep knyta slanor och skit i träden som jag kan sova på något vänster. Här inne någonstans då. Och vi är just nu 3-4 kilometer hemifrån, uppe i skogen. Här har jag då hittat en liten fin plats man kan vara på tänker jag. Och så gör jag så här träd liksom, eller trädkoja vad man ska säga, hydda. Runt där trädet och det trädet. Då har jag fin utsikt där och att ifall det kommer någon älg eller så har jag lite plats här. Och så kan man plocka blåbär och så kan man kolla där. Det blir fint. Jag kan tyvärr inte göra någon så här typ timelapse eller något på när jag bygger hyddan eller vad man ska säga. För då kommer kamerabatteriet ta slut. Jag har bara 2 batterier till den här kameran. Sen har jag min GoPro som har 2 batterier, men den kan jag inte vlogga med. Sen har jag min vita action cam också, men den vill jag inte använda för att den är så dålig bild på. Så jag vill ha kvar det här batteriet på den här kameran och sånt där, men ja, nu drar vi hämta de andra grejerna i alla fall. Nu har jag kommit en början. Här har jag lagt en pinne som jag har sågat ner. Och sen ligger det 2 där typ, och så står den här mot trädet. Och då har jag tänkt så att där mot trädet, det ska vara så här stötter och så ska jag lägga några andra sen uppe på här. Så får vi se hur det går helt enkelt, om det går att ha det så eller om man får göra något annat. Kanon. Det blir lite många mygg nu så jag tog på mig det här fina myggnätet och så. Men i alla fall, kolla här. Whoop. Jag har hört rätt många bindningar här va. Man är ju gammal scout va. Och så gjorde jag ett jack här i trädet så att jag kunde lägga under repen där så att de inte liksom glider upp här bara. Och ja, så jag kunde ut lite. Och så ska jag nu göra samma sak där uppe. Där ser jag. Kolla vad dum jag ser ut. Jag känner att jag behövde byta om lite för jag vill inte ha den här tröjan som jag hade på mig förut, den vill jag inte ha svettig liksom när jag ska sova. Så jag tog på mig det här extra ombyte kallar jag det. Det var en av mina saker som jag tar med hit ut i naturen. Men nu i alla fall så tycker jag att jag börjar komma en lite längre bit på det. Som ni ser här så har jag fått upp stöttor mot varje träd som behövs. De där 4 pinnarna ska inte vara där, de bara står där tillfälligt. Och så har jag fått liksom en ram här uppe som jag ska lägga golvet på. Här har vi gjort en stege här så jag kan komma upp mycket lättare och komma ner och hålla på i kojan. Wallish, nu är klockan typ, jag tror klockan är 9 eller något sånt där. Det är rätt så sent nu ändå. Jag har kommit nästan klart med golvet, det är lite till kvar där längst bort som ska fixas. Och sen sitter de ändå så rätt så fett löst alla bitar för jag har inte orkat dra åt dem svårt. Jag har så ont i händerna nu efter allt snöre för jag har nästan använt allt snöre eller vad man nu säger. Så jag tänker göra några små kanter också så här typ, jag vet inte om jag gör det idag. Jag kommer göra kant på den sidan i alla fall för det lutar där att jag vill inte ramla ner när jag sover. Hur som helst så tänkte jag ta och käka lite nu. Jag tänkte käka några kurvor jag har med innan de blir rötna för det är så här rötmånad nu. Jag tror nog aldrig har varit så här gött med en kall korv förut.
Jag vet inte om allt det här räcker, men jag får plocka en himla massa blåbär och käka också. Om man käkar en matsked med blåbär om dagen, då har man fått i sig typ allt av något ämne vad man behöver för en dag i alla fall. Så blåbär är skitbra. Så, nu är det mycket mörkare på kvällen, senare på kvällen mörkare. Nu som ni ser så har jag kommit en mycket längre bit här. För nu har jag presenning där, har jag slängt upp nu. Och så har jag även lagt på de sista slanerna, plankorna, nej plankor är inte men pinnar där borta. Och så har jag även lagt till lite kanter så att jag inte ramlar ner när jag sover. Så nu ska jag lägga ner presenningen så att det blir som typ ett tält i luften det sista. Så här stallkrossen där också. Och så ska jag fixa min säng och sån där skit. Okej, då sitter jag här i mitt äntligen färdiga tältkoja, jag vet inte vad man kallar det. Tänkte då vi ser runt lite här va. Där har jag min crosshjälm och där har jag väska med lite skit. Och här har jag väska med lite skit. På som vattenflaskor. Paraply, det där är dock bara för kamerorna ifall det skulle börja regna. Och här är en påse med lite skit. Och där är en skräppåse. Och här har jag 2 ficklampor. Ja, och där har min mat också. Och så vattenflaska för natten. Och här har jag mina sovprylar. Det är ett extra täcke typ eller vad man ska säga. Liggunderlag. Och så sovsäck. Jag tycker ändå det är väldigt mysigt här om jag får säga det själv alltså. Riktigt nöjd också över mitt bygge här. Så nu håller jag kameran i ena handen och så håller jag ficklampan i andra handen. Men det får bli bra här. Och så är jag ändå så rätt tagg för morgondagen då. En hel dag ute i skogen. 3-4 kilometer från närmsta hus är det. Och ja, så plocka lite blåbär hade jag tänkt. Ja, jag gör massa skit. Jag får se vad jag hittar på. Jag har med en Rubiks kub också så att jag inte ska... Ifall så blir helt uttråkad. Men nu är jag väldigt trött och tagg på natten också faktiskt. Tänkte borsta tänderna också och så tog jag med trän för den var så himla varm. Men jag tänkte borsta tänderna nu också. Och kom på man kan ju spotta rakt genom golvet här. Det är asnice. Nu blir det tandborst och tandkräm. Och så när man är så här i vildmarkslivet så får man lära sig att borsta tänderna utan vatten, förstår ni. Jag hoppas inte jag blir pissig nu så jag måste gå ner bara. Det är asjobbigt ju. Nu tänkte jag faktiskt sova. Så nu syns vi om några sekunder för er. Så där, nu är klockan typ 9 eller sånt där och precis vaknat. Sov faktiskt fett gött. Det kom ändå cykla förbi här förut. Men alltså typ helt drogad ut nu för att jag är nyvaken. Jag tänkte dra upp och typ gå till 2 älgtorn som vet finns i närheten och kolla om det är några djur typ. Tänkte vi göra när jag har så här vaknat lite mer och gått upp och lite skit. Så ska jag visa sen vad jag har med mig för 15 grejer. Så när man är lite mer påklädd. Jag kan ju ta med typ en väska och lasta upp på ryggen. Rubiks kub inte nödvändigt att ha med. Det kan faktiskt vara nödvändigt att ha med. Tandborste och tandkräm inte nödvändigt att ha med. Vattenflaska kan vara bra att ha med, tänker jag. Ja, innan bananen blir allt för brun så käkar upp den också nu. Och så några torra brödbetar. Ta med ett äpple också. Och djur? Nej, ingen djur. Rätt god utsikten då. Det är ändå så rätt så högt. Nice. Det ligger lite rep också sen igår. Och där ligger en såg. Och här står min fina pärlan. Och där är mitt fina Space Place. Jag tänkte då dra till några älgtorn. Kolla om det finns några älgar där. Eller rådjur eller vad som helst. Bara kul att se lite djur. Och så tänkte jag även käka frulle. Och tänkte jag mer göra. Just det, jag tänkte plocka blåbär också. Det var inga älgar här. Åh! Nej, det är inga till som blir rädda och springer heller. Vi drar vidare. Det var coolt. Kolla här eller? Det är så här. Just en slinga i mitten av trädet och så går det så här upp och ner i trädet. Så går det hela vägen ner hit. Kolla här ännu mer. Fortsätter de här på marken. Kolla här. Har de en radde här som de går, vet du. Vad kryllar av dem? Det är asmånga. De går någonstans däråt. Och så ett vildmarkstips när man är ute så här va. Om man är i något ställe som man inte vet vart man är liksom. Om man ser en myrstack så här liksom som ligger bredvid ett träd så här. Då vet man att det hållet om trädet där myrstacken är, alltså det här hållet. I den riktningen då va, om trädet. Det är söder. Och här ser ni, här går min crossbana som jag inte har kört på alls mycket.
Jag kanske skulle ta ett varv och röja pinnar på den sen alltså. Har ändå ingenting att göra nu, en hel dag ute i skogen, vildmarken. Inga vänner, inget liv. Och kolla, här är ett ställe vi kallar för Glada Gubben. Det var farsan som hittade en stubbe här en gång och så sågade han öga, näsa, mun på den med motorsågen. Sen så satte vi en kepa på den. Sen så försvann ögonen och sådär, så då fyllde han i det med färg. Först fyllde han i med rosa, sen vitt och sen orange nu. Och här är även typ foderställ eller vad man ska säga. Vi brukar slänga äpplen och massa potäter och gurkor och allt vad skit kan tänkas äta här i skogen. Brukar vi slänga där liksom. Kolla, här är då bara blåbär över hela skiten. Men jag tänker vi ska fortsätta på den här vägen till en vändplan och sen svänga ner till höger för det är ett älgtorn. Så jag ska kolla bara om det finns någon skit där nere. Ligger mitt gamla handskydd. Hej, här var inga älgar. Eller något annat djur. Kolla här, jag hittade ett gammalt handskydd som jag hade på min hoj. Där ramlade av någonstans i skogen, jag visste inte vart, men nu hittade jag det, så det var ju förmodligen här då. Lägger ner i väskan innan. Kolla, blåbär. Här är då blåbär över hela skiten, va. Upp där och hit, framme och där, ner och dit bakom. Alltså det är verkligen blåbär överallt. Jag menar, kolla bara. Blåbär. Så jag tänker att vi sätter oss här framme någonstans och käkar lite fika frulle och plocka blåbär och sånt där. Någonstans här inne, det är lite mysigt, kanske sol och så, jag vet inte. Här finns en fin sten vi kan sätta på. Och det är ingen sol just här, men det blir bra. Börja med den här ringa bananen. Alltså den är ändå så asgod även om det är så här brun och skit, för den är färsk och fin egentligen. Kolla bara vad fin den är. Kolla här, det är Eskilssons fina blåbärsbanan. Då lägger man lite blåbär så här i en grop på bananen. Och så provar man att käka det, bara se hur det blir. Så jag har haft lite mer blåbär bara. Det var typ bara banansmak. Sen när man är klar kan man hänga upp bananskalet lite fint så här, så blir det blåbärsbananskog istället för blåbärsskog. Och nu tänker jag, nu tar vi lite torra lingongrovor. Det är bra att ha grovt bröd. Fiberrikt och så här, va. Kolla, 7% fiber, 30% fullkorn, det är bra grejer det här. Nej, jag vet ingenting om mat, jag ska inte säga något. Men fiber är bra i alla fall. Jag tror man håller sig mätt länge på sån skit. Ja, sitter vi och checkar. Lingongrova. Man får ta lite lingon på lingongrovan. Nu blir det riktig lingongrova. Nu är det lingon på den också. Eller i den. Lite omogna. Men det var helt okej. Det kommer bra också. Blåbär först. Aha, lingongrova. Lingongrova med blåbär. Det blir mindre torrt i alla fall. Lite ironisk smak med lingongrova och blåbär på. Kolla här, så vi nu plocka blåbär, hade jag tänkt. Här är växterna mycket högre och så smalare och mindre löv på. Så man ser blåbärna mycket lättare, det är mycket roligare då. Och så tar jag med mig 2 så här burkar också. Sen får vi se hur mycket som hamnar i den här och hur mycket som hamnar i munnen. Men det är en annan sak. Jag ska plocka i alla fall. Så där mycket blir det då nu på morgonen. Jag vet inte vad klockan är. Det var allt som blev nu. Så nu ser jag tillbaka till mitt... Vad ska man säga? Tillbaka till lägret kan vi säga. Ska jag fixa massa skit där och lite skit, så det blir fint och skit. Alltså kolla, det ser rätt coolt ut när man står här och tittar. Håret är inte gött när man inte kan fixa det och skit, va? Alltså jag känner så här typ. Jag byggde ju skiten igår och jag vill göra någonting nu och det finns fortfarande saker att göra lite så här smått. Så jag kan renovera skiten idag typ, eller, så säga, eller bygga ut. Byggde det igår och renovera idag, det blir fint det här. Jag kan ju börja med att så här bygga på liksom ett till trappsteg här, kommer jag på. För det är rätt så stor bit här utan trappsteg. För jag orkade inte, eller orkade gjorde jag, men jag kände att jag hann inte det igår, så jag la över det till dagens jobb istället. Och sen lite sista golv där borta som sagt också, som jag ska fixa. Men ja, för övriga så tycker jag det ser rätt nice ut ändå. Alltså jag har ju ändå så byggt det på bara typ, vad är det nu? Från klockan 3 till typ
Alltså jag byggde hela skiten på endast 5-6 timmar och det är ju rätt nice ändå tycker jag. Men jag skulle vilja behöva lite mer space här också. Eller jag skulle vilja ha lite mer space här snarare. Kanske ta bort något träd. Det här trädet kanske man kan ta bort och skit. Och sen små granar där, de vill man kanske inte ha. En lärka, men den ska man nog spara. Men kolla hur mycket rep som blir över ändå. Det är typ ingenting. Ni vet hur mycket jag hade med från början liksom. Och nu ska jag även sätta fast det här sista trappsteget. Och så lägga på lite sista brädor där tror jag har tänkt. Jag vet inte, det här kommer nog inte ens räcka ju. Det är tur att jag har det här gröna också då. Och sen har jag ett väldigt litet grönt rep. Sånt där litet grönt rep har jag också med mig. En rulle. Det är som vi fiskar krabbor med på Hönökonferensen. Voilà! Kolla. Nu har vi ett fint trappsteg där också. Så då kan man komma upp mycket lättare. Nu tänker jag att jag ska ta det här träet i alla fall. Och den här granen här så jag tar bort. De vill jag inte ha där, de är bara i vägen. Det där, den verkar vara kvar. Och den Nej, guldmyror här. Guldmyror är det värsta som finns. Ja, just nu sitter jag bara här och käkar mitt äpple. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Man känner sig verkligen som en Minecraft-gubbe när man är här och liksom har byggt sin egen koja här på en halv dag. Och här bor jag nu, ute i skogen, bara jag här helt ensam. Och har precis varit ute och plockat blåbär, fast de plockar inte blåbär, de slår ju djur istället för att få kött. Men hämtat mat i alla fall, samlat mat liksom. Vad skulle jag gjort när jag var en Minecraft-gubbe just nu? Jag har precis byggt mitt egna hus och vet inte vad jag ska göra. Jag skulle dra ner och mina, men det kan man inte göra här. Eller kanske man kan, men det är lite svårt. Jag kom på nu att nu när jag inte har något att göra så kan jag ju berätta vad det var för saker, vad det var för 15 saker som jag hade tagit med hit ut då. Först var den här kniven. Och sen rep som sagt, då har jag ju de här balsnörena som typ är slut nu. Jag har bara lite kvar här. Och sen jag rullar så här med alltså rep som vi köpte på Hönökonferensen för att fiska krabbor med. Och sen ligger det mer rep där nere ifall det här inte skulle räcka balsnö till det. Och det räckte ju inte, så det är bra att jag har extra rep. Tredje saken var då en såg. Och den sågen ligger där nere. Där nere ligger den sågen. Och den fjärde saken var då vatten. Och då har jag har 6 stycken vattenflaskor här bakom mig. Jag orkar inte ta upp alla nu, men det ligger i alla fall 6 stycken vattenflaskor där. Och sak nummer 5 är då den här presenningen här som jag tog med för att ha över huvudet liksom. Sak nummer 6 är käk. Och då tog jag alltså med väldigt mycket så här, olika varianter av käk. Här har jag 4 äpplen kvar. Det ligger ett äpple i väskan där nere och så åt jag ett äpple precis. Sen har jag korvar som jag tror inte går att äta längre för det är så här rötmånad, så de blir så här asfort jättedåliga. Men så har jag en gammal pyttipanna som farsan gjorde igår, ligger här i. Och så 2 bananer. 2 bananer hade jag med också fast de ätit upp. Och så nummer 7 är 2 ficklampor. Den ena hänger i taket där. Och så kan man ha så här liksom som nattlampa, då lyser de här så behöver man inte hålla i dem. Och den andra har jag här, den hängde också i taket igår tills jag tog ner den för att jag behövde den nere. Sak nummer 8 är då extra kläder. Och då var det kläder som typ regnjacka och regnbyxor i alla fall. Kallingar och strumpor tog jag med några extra. Sen ligger det en jacka där borta som kudde. Jag har lagt alla kläder som kudde där typ. Eller inte alla riktigt, men mjuka saker har jag lagt som kudde i alla fall. Och jackan hade jag med när jag körde hoj hit. Så här har jag lagt som typ golv har jag lagt så här. Eller som typ så att det inte ska ramla ner någonting mellan hålen här. Så jag har lagt mina regnbyxor här. Och en regnjacka där har jag lagt. Och som 9, toapapper. För annars så blir det sketnare så. Jag har aldrig sketit i naturen innan. Så det blir en ny upplevelse att skita i naturen i så fall. Som nummer 10 så tar jag med våtservetter, men de ligger nere i väskan där. För det är så jobbigt när man är så här kladdig om händerna och så har man bara papper. Man har liksom inget vått att torka eller tvätta med eller vad man ska säga. Så att med våtservetter i alla fall. Och nummer 11 är då tandborste. Och som nummer 12 så tar jag med 2 burkar. Det var de burkarna som vi plockade blåbär i. Och så nummer 13 så tar jag med sovgrejer då. Och det är alltså sovsäck, liggunderlag och så en extra så här typ. Man kan göra så här sovsäck av den och skit för det är dragkedja på den, men jag använder den som täcke bara. Och som 14 tar jag med en Rubiks kub. Fall jag inte skulle ha någonting som helst att göra så kan man sitta med den här och greja och hålla på. Och sedan till sist, nummer 15, då tänkte jag så här. Ja, jag har ju plastpåsar och sånt här, men de räknas som en sak att ta med tanke på att jag använder dem som, här är soppås till exempel. Jag använder dem som andra saker också. Men sen däremot så tog jag med några saker som är så här typ, vad som säger, självklara saker som typ kameraprylarna.
och så här vattentäta saker till kameraprylar. Till exempel om det skulle börja regna, ta med ett paraply här, men det får jag bara använda till kamerorna i så fall. Jag tror dock inte det kommer regna, men det är då i alla fall alla de där 15 sakerna som jag har haft med mig ut hit. Sen ligger min crosshjälm också där, men den använder jag inte, och crossglasögon och handskar, men de använder jag bara för att köra hit liksom. Var tvungen att ta mig hit på något sätt, så jag tog enduron. Nu sitter jag här och rensar blåbär i mitt lilla fina crib. Här är ju de som inte rensade då, och här ligger alla som är färdigrensade. Fina, blåa, lila, vad det nu är, bär. Alltså det är asmysigt här. Jag skulle lätt kunna göra det här igen. Om ni vill se fler så här vildmarksvideor, så skulle jag lätt kunna göra det någon gång till eller fler gånger, eller så här, sova i det här stället och kanske bara över en natt, jag vet inte, som att tälta typ, fast helt annat. Hur som helst så ska jag sortera klart de här blåbärna, eller inte sortera, rensa, det är fortfarande lite så här skit på dem ju. Det är blåbär med såna här skälkar på vissa, vad det nu heter, jag vet inte. Nej, helt utan skälkar. Bara fina blåbär, jag vill bara äta dem. Jag blir så glad när jag ser att jag har plockat allihopa. Okej, så här va. Jag ska se hur många blåbär jag kan få upp liksom på den här lilla plätten här. Får se hur många det blir, bara för skojs skull typ. Så många blir det. Det är inte jättemånga, men det var ändå så hyfsat många, säger vi, för den här lilla plätten. Med så pass få klena blåbärsbuskar. Dock, där uppe det var förut hade jag kunnat få det där på 3 blåbärsbuskar typ. Det är ändå så rätt gött, alltså. Tänker du kunna bo i skogen liksom bara helt random ut, så asmysigt. Och så kunna bara gå utanför ert boende, ert hus liksom, och plocka blåbär. Det är asnice, kan inte bli fetare än så här.